Jim Larsson låg på andra platsen, sen är det Nord på tredje platsen. Ja, Nord avancerar upp mot andra platsen där. Lyckas på något sätt att reda upp det där. Så kommer Nord tillbaka på insidan av Kujan Pest och bort sig. Kujan Pest och där bort sig. Då är det Nord upp till ledningen. Larsson uppe på den andra platsen där. Den vann på den tredje platsen. Ja du, då är det alltså Lyxen som ska in på vågget där. Och den första är Lyxen i man har. Jag har inte tagit någon hur han gått i väg. Jag har inte gjort det. Nej, jag har inte gjort det. Men inte riktigt tjejen i alla fall. Det ser jag. Men jag har inte tagit någon där. Det är inte riktigt så mycket. In på andra fattar för satt med 1.8. Jimmy Larsson är på 1.5. Jimmy Kujan Pär. Det är det fattat för 100.